heter Laura och jag är 9 år. Och varför är du här med en blombukett idag? För jag vill ge det till Bianca, för jag får inte köpa smink och Bianca är min största idol. Vad är det du gillar så himla mycket med Bianca då? Alltså, jag brukar titta jättemycket på hennes video. Hon känns så trevlig. Bianca Ingrossos skönhetsföretag Kaja kommer att öppna sin första butik här i Göteborg. Och utanför NK så har vi en lång kö med exalterade kunder som väntar på att träffa Bianca och förhoppningsvis få en av goodiebagsen. Hur länge har du köat? I 12 timmar. Och hur har du klarat av det här? Vad har varit strategin? Kuddar, filtar, mat, mycket dricka. Vad är det som lockar att komma till det här eventet? Alltså typ Bianca. Och grejerna. Alltså hela känslan. Liksom, eller så se allting och liksom. För vi har inte fått så mycket grejer här i Göteborg på länge typ. Nej, det är första gången det är liksom någonting man verkligen ser fram emot. Det är ofta, det är liksom i Stockholm allting händer. Så det är lite kul när någonting är liksom Göteborg. Så det är kul. Tycker du att det har varit lugnt eller har det varit lite kaosartat i kön? Kaos. Kaos. Mycket kaos. Det var en väktare när vi var här och sen så när det började springa folk, då först då började de ringa in folk. Så det var inte bra av NK. Det har varit lite stökigt, det var ganska stökigt, mycket alla folk. Knuffas. Och det har varit väldigt mycket knörning och så. Men det har varit kul. Om man går ut så får man till exempel inte komma in om man går på toa, så man måste fråga polisen och allt sånt. Men det blir, det är så det är. Ja. Det är mycket folk.